Och så tänkte jag så här, om jag lär dem, om de tjänar pengar så kommer jag tjäna pengar. Så istället för att de fick marginaler på typ 2,5 så fick de över 3,2 hos mig. Vi är i Östersund i Snö of Swedens lokaler, ett smyckesföretag som grundades av Lena Jonsson Näslund. Hon berättar att man är superkommersiell. Smyckena designas i Sverige, tillverkas i Kina i egen fabrik och skickas hit. Idag omsätter bolaget 100 miljoner och har en lönsamhet på runt 20%. I den kinesiska fabriken som ägs via ett Hongkongbolag arbetar 35 anställda med tillverkningen. Normalt sett när en klädbutik börjar handla så handlar de för 25 000 euro, kanske 250 000 i ett bräde. De får ofta göra det kanske 6 månader innan. Våra produkter kunde de köpa in i säsong för 10 000. Så de behövde liksom inte någon planering sin budget för att kunna lägga in de här 10 000. Och så tänkte jag så här, om jag lär dem, om de tjänar pengar så kommer jag tjäna pengar. Så istället för att de fick marginaler på typ 2,5 så fick de över 3,2 hos mig. Jag hade snabba ledtider, jag hade en produktion i Kina. Så när de här butikerna hade möjlighet att sälja mina produkter, då kunde jag leverera. Så jag låg på lager och jag såg till att de hade bra marginaler. De hade sina grejer på 72 timmar om de hade möjlighet att sälja i sin store. Sen kunde de ligga och komplettera, vilket gjorde att i säsong så kunde de just omsätta mina produkter så otroligt mycket snabbare. Så egentligen korta ledtider, bra marginaler, en bra produkt som inte fanns. Och vi var bank, vi låg på lager när vi hade egen produktion. Och sen så fick vi en väldigt snabb speed på businessen. Så vi har faktiskt aldrig varit olönsamma och byggt med eget kapital. Men det byggde på att vi fick ut produkterna fort och vi hjälpte kunderna att tjäna pengar. Vi gör mestadels designen i Stockholm och i Sverige. Och sen åker vi till Kina och där jobbar med våra team på plats. Och säkerställer kvaliteter, design och dels såklart diskutera med vårt management i Kina hur vi ska liksom kontinuerligt bli bättre, vi ska få till våra marginaler och utveckla bolaget helt enkelt. Vår huvudmarknad är egentligen Stockholm, eller Sverige då, och Norge, Finland och Tyskland. Men vi håller precis nu på att titta på att etablera oss ute i Europa. Mycket via travel retail-segmenten med agenter som vi ska kontraktera och försöka växa bolaget. Hur påverkas ni av det skakiga omvärldsläget, Trumps tullar och så vidare? Som det är idag så har vi en bra setup i Kina. Vi har inte den problematiken med tullar som kanske många andra bolag har. Men så hittills fine. Miljömässigt, det här att producera i Kina och frakta till Sverige, vilken strategi har ni gällande det? Vi försöker skicka så mycket vi kan med båt. Emballage som vi har, förpackningar, askar etc. går alltid via båt. Sen har vi tänkt på bättre för miljöförpackningar. Vi försöker ha mindre plast. Men sen även göra det lilla som man kan. Att vi hela tiden sparar allt emballage vi får från kartonger. Ja, det kan vara det lilla. Återanvänder. Jag tror att vi gör så gott vi kan. Och att, sen är väl också det att om man ska prata miljömedvetenhet så känns det viktigt att man har en bättre kvalitet på produkterna så faktiskt de håller längre. Lena Jonsson Näslund är vd, hennes make är styrelseordförande och deras 19-årige son har precis börjat sin bana i familjeföretaget. Det är klart att det här blir som en livsstil. Vi har ju ända sedan som vi träffades så har vi drivit bolag ihop. Och varit en familj. Och det är utmaningar. Vi är ganska olika varandra. Så vissa gånger så är det en fördel när man har styrkor och man hjälper varandra. Men sen så går man ju clinch också såklart. Men vi är fortfarande gifta så att pretty good antar jag. Ja.